Jag skriver om det här till 12 delar. Så jag gör minsta gemensam nämnare. Skriver jag 12 här. Så 1, det är detsamma som 12 stycken 12 delar. Sedan ska jag dra bort någonting 12 delar. Och det här är då lika med, och för att få 12 delar här så måste jag förlänga med 4. Så jag multiplicerar i täljare nämnare med 4. Så jag får 4 stycken 12 delar där. Så om jag har 12 stycken 12 delar och så drar jag bort någonting, så får jag 8 stycken 12 delar kvar. Då måste jag ju dra bort 8 stycken 12 delar. För 12 12 delar, så drar jag bort 8 12 delar, det blir 4 12 delar. Så den här rutan måste vara lika med 8. Så svartalet i rutan är 8.